Tja, du är här nu. Var fan är du? Ja. Ja, bra. Fan, ska vi där göra? De där uppe tyckte det var något som så konstigt ut. Och så ropar de på länskrim. Remo är redan där. Var är Eva då? Det är begravning idag. Ja, just det. Sätt dig på radion när du är snäll. Det är en bit kvar. Nej, men fan på att en vanlig jävla smitning i alla fall. Alltså, såg du om en jacka? Ja, jag har den här. Ja, vänta, tar jag. Jag är lite rist. Ja. Varsågod. Hej. Eva, lilla, jag måste fara nu. Har det hänt någonting? Nej, ta det lugnt bara. Stanna du. Men vad är det som har hänt? Ta ledigt några dagar nu. Åk hem och ta hand om dig själv. Och Lasse och Ingmar. Ja, tack så mycket för att du kom. Ja. Vet vi vem det är? Stellan Lundmark.
född 73 enligt körkortet. Han verkar helt djupfryst. Det hände någon gång i natt skulle jag gissa. Vet vi att han blev påkörd? Det låg krossat blinkersglas runt kroppen. Och vad fan gjorde han här mitt i natten? Jag vet inte, men han har pinkat där borta vid vägkanten. Det var ju mörkt så man drällde runt på vägen. Det var nog ingen olycka. Inga bromsspår. Fast det behöver inte betyda att han blev klippt med flit. Nej, men om det var en smitare så hade han inte bråttom härifrån. Här har någon varit och rotat. Mm. Vad är det? Ett skolschema. Jag ska stanna kvar här några dagar. Mm. Gör det. Ja. Kommer du? Jag måste åka in. Om det är okej. Säger hon. Att Stellan Lundmark inte finns i våra register. Bor i 2 i Älvsbyn. Jag har skickat dit ett par tekniker. Ja, tack. Då ses vi senare. Vad säger skolan? Han var lärare i bild. Kan han ha råkat ut för vägrånare? Ja, det är både mobil och plånbok kvar. Vad kan hon då ha varit ute efter? Är Remo kvar där uppe? Ja, han är finpajsare så han trivs i minusgrader. Hej. Hej. Hur var det? Det var fint, tack. Jättefint. Stellan Lundmark. Jag har pratat med Remo. Ja, vi är på väg till hans skola. Bra, då ses vi sen. Mm. Det här kommer som en sån chock. Ja, vi förstår det. Stella. Han var så engagerad. Eleverna tyckte så mycket om honom. Känner han väl? Nej, inte direkt. Behöver ni hans hemadress eller något? Vi har redan folk där. Det blir ingen bildlektion idag. Yes. Så ni kan gå härifrån nu. Allihop. Ja, ni får ta ledigt från den här lektionen. Varför då? Er lärare har råkat ut för en olycka. Förlåt mig. Ingen fara. Är det okej? Ja då.
hans arbetsrum. Det är Stellans egna. Han arbetar extra som sportfotograf. Mot vem då? Kuriren, tror jag. Någon del i Rikspress också. Jag kan be honom städa undan här om ni vill. Nej, det är sant. Vad tror du att han gjorde ute i skogen mitt i natten? Ingen aning. Han var omtyckt, sa du? Ja. Inga ovänner bland kollegorna? Inblandade i något bråk eller liknande? Nej. Men jag förstår inte. Var det inte en trafikolycka? Ja, vi vet att han blev påkörd. Men vi vet inte varför. Ja, fy fan. Hittade tekniska något mer? Nej, inte direkt. Hans fingeravtryck på backspegeln och så var det väl ingen mer. Hans mobiltelefon. Ja. Han kan ju ha rivit ut grejerna själv. Han kanske letade efter något. Något att försvara sig med. Ja, men det såg mest ut som om han var helt oförberedd. Frågan är vad de letade efter. Om de hittade det. Fick du reda på något nytt på skolan? Jo, han frilansar som fotograf. Mm. Testbilen. Det sker ju en jäkla massa testkörningar kring Älvsbyn. Och Stellan Lundmark var bilspion och blev ihjälkörd av en testförare, så kan det ha varit en kamera som blev stulen i bilen. Mm. Det är ett tänkbart scenario. Han kan ha fångat mördaren på bild. Tömde ni hela skolan, eller? Han hade lika mycket bilder hemma. Det finns två till där nere. Om nu Stellan Lundmark är bilspion så borde det finnas bilder här som visar det. Ska jag gå igenom den här rören? Ja, tack. Såg nu hur han såg ut. Han, där, han den fete, han såg helt grotesk ut. Ja, det skålar jag för, tycker jag. Skål för det. Skål. Vad har du den nästan? Det är svårt att dricka med. Jörgen! Kom hit och sätt dig. Finns öl åt dig? Ja. Nej, fy fan. Du. Nej. Du skulle se bra ut ur de kläderna.
Vet jag var inne på hans rum förut idag. Så känns det som att han satt där vid skrivbordet och så var allting var som vanligt. Konstigt. Otäckt på något vis liksom. Vi skulle jobba med det här tillsammans. Göra kopior och så. Det kändes så kul att jag äntligen hittat något som jag var bra på. Ja, jag önskar jag kunde hjälpa dig, men jag kan ingenting om sånt. Kolla. Vet du vad? Nej. Inte jag heller. Nu får du gå, för jag ska byta om. Vadå, vart ska du? Träffa Linda och dem. Du? Nej, jag ska väl... Jag måste käka, tror jag. Jo, mamma håller på att duka lite där. Kåldolmar ser ut som att det är. Gå! Se, med lingonsylt. Hallå, gå! Ja, ja. Tack för chokladen. Men, ja, vi ses imorgon. Nej, jag har precis gått och lagt mig. Hur är det? Jag är trött. Pluggat hela eftermiddagen. Duktig. Det var en fin begravning. Gå och lägg dig. Chelsea i semin, tredje gången för att och man går med så hittills. Jag hoppas på tredje.
Det blir inte... Ja, har du sett Victor förresten att det är han? Stort jävla varm. Victor. Vandrar. Han är ett av mina rossen. Vandrar. Victor ska han. Har ni varit på testcentret? Nej, inte ännu, men mycket pekar på att Stellan Lundmark var bildspion. Det kan ju vara svårt att ta sig in där. Med sekretess och allt. Nej, men blev han nermejad av en testbil så måste vi ta oss in där. Finns det teknisk bevisning? Om vi hittar bilen så kan vi binda den till brottet. Lundmarks bil står vid vägkanten. Ja. Borde inte varit mer diskret om man nu var bilspion? Jo, det kan man ju tycka. Jobbar ni efter fler teorier? Personliga motiv. Vi har ett mordoffer. Han hittades nära testbilscentrum. Han var fotograf. Jag påstår inte att du är fel ute. Men som du sa, inte där än. Om du ursäktar. Det var ett givande möte. Ja, åt den där stilen. Inga bilar? Nej, bara sport. Laga mäng. Det var allt de hade att säga om Stellan Lundmark på kuriren. Om han var bilspion så han lyckas dölja det väl. Maud var inne på samma sak. Lundmark agerade inte särskilt diskret. Så blev han ihjälkörd också. Okej. Okay. Han kanske skulle träffa någon. Han ringde till en annan mobil strax innan 10 samma kväll som han dödades. Jag har fått ett mejl från Lundmarks operatör. Tyvärr så kan man inte se till vem man ringde. Jäkla kontantkort. Men det länkades via masten i Älvsbyn. Det var planerat. Han blev ditlurad. Okej. Okay. Och hur hänger det ihop med att han var bilspion? Ja, det ena behöver inte utesluta det andra. Jag har hittat hans fakturor. Men det är ju det dilemmat. Ja. Alla vi som... Ja, ja, vi går ju bara på kväll. I avseendet. Ja, vi har hittat en faktura här från Stellan Lundmark till en tysk biltidning. 4000 euro. Och de här bilderna publicerades för 5 dagar sedan. Vet vi var bilen testades? Så bilderna var redan publicerade? Varför skulle ett multinationellt bilföretag ge sig på honom i efterhand? Nej, det är sant. Men vi tror att någon hjälpte Lundmark att ta de där bilderna. Ett insiderjobb? Ja. Vi vet att han ringde till någon strax innan han dog. Och det skulle vara hans mördare. Var du som sa det? Personliga motiv? Mm. Ja, de kunde ha blivit osams om pengar eller något. Och den personen hade koppling till både den där bilen och till Stellan Lundmark. Länskrim, Hall. Ska du öppna? Ja, jag känner till bilderna. Så fort sånt händer så blir det ett jäkla hallå på kunderna. Och kunderna, det är bilföretagen. Japp. Det är mycket som står på spel. Ja, det är miljontals kronor nedplöjda i anläggningen. Hur många hade inblick i testerna av just den här bilen? Kanske 20-tal personer. Förare, tekniker. Finns bilen här? Det kan jag inte säga egentligen.
Men... nej, den lämnade landet för en månad sen. Är det här någon bekant? Det var han som tog bilderna. 3 dagar efter att de publicerades så hittades han ihjälkörd. Var här i närheten. Var det han? Här borta? Stellan Lundmark. Ja, så när bilarna har lämnat området så är det inte vårt ansvar. Vi tror att han har fått hjälp av någon här inifrån. Kan inte stämma. Vi måste veta vilken personal som var här och vilka bilar som var ute i mordnatten. Ja, men vi är bundna av sekretesslagar. Det var jävligt storartat. Ja, jag är ledsen, men följer inte vi sekretesslagar. Åker inte till Finland nästa gång? Ja, men jag vill verkligen hjälpa till. Allt som rör testcentret kan jag bidra med. Vem är det vi ska kontakta? Ja, du kan få ett antal telefonnummer av mig om du vill. Ja, tack. Okej. Okay. Då ska du ringa Jörgen Schultz, plus 49, 5558 1996. Plus 49, 5558 1996. Yes. Okej. Okay. Ja, tack ska du ha. Tack ska du ha. Släpp era jävla lugn! Släpp era jävla idioter! Polis! Släpp honom! Ja, då tror jag att jag har alla uppgifter. Så det är inga problem då? Ja, det är ingen större skada skedd. Men ni kan inte ge er på folk hur som helst. Nej, naturligtvis. Vi ber om ursäkt. Bra. Ja, då tar. Ingen skada skedd. Du gjorde ett olaga intrång. Jag kan inte ens kommentera. Nej, men tyst då. Du var väl för fan ingen anledning att vara sur? Jag är bara så jävla trött på att framstå som en idiot för att du är det. Ingmar? Är du ensam?
Jag trodde Ingmar var. Va? Var det Ingmar? Jag tror jag gick upp. Ingmar! Eva, ropade du? Skulle du kunna ta hönsen? Jag vet inte, jag är helt borta. Kan du ta disken då, så gör jag hönsen? Ja, kanske det. Ingmar, vad är det? Ja, vad tror du? Det är 5 veckor sedan mamma dog. Hon begravdes igår. Men saker och ting måste fungera i alla fall. Ska jag bara släppa allting här nu, tycker du? Ja, det kanske skulle må bra det. Vi måste bestämma vad vi ska göra med gården. Nej, inte nu. Ska vi ringa mäklaren eller? Hon begravdes igår! Jag var där. Är du säker på det? Tjena. Kan du flytta på dig? Jag tänkte bara att jag kunde få känna lite. Hörru, eller du kanske bara gillar gamla gubbar? Hej, vad fan håller du på med? Ja, skit i det du. Nej, lägg av. Hörru, stick härifrån. Stick härifrån, din dumma jävel! Hörru, får jag känna lite nu då, eller? Är du för blyg för sånt? Ditt jävla svänger, är du så jävla äcklig? Du är fast död! Du är ett sjuk huvud, jag ska fan döda dig! Släpp mig! Släpp mig, säger jag! Släpp mig, för fan! Förlåt. Men det blir inte bättre när du gör så. Alltså jag har aldrig slagit förut i hela mitt liv. Men sluta. Jag hatar honom. Du, vi... Men det blir inte några problem för dig eller så. Det är nog bara tillfälligt i så fall. Vad sa rektorn? Ja, vad kan hon säga? Alla vet att Björn är en idiot. Så. Jag fattar inte att hon inte kan göra något. Man borde ju stängas av, eller hur? Och så har säkert ringt hem igen också. Eller så ringer hon ikväll. Sen, det var verkligen inte meningen att... Men sluta! Mm, tack för skjutsen. Jag skulle ju ändå hit så att det... Men du vet vad jag menar. Men vi ses. Fan. Stängt och stängt. Det var inte låst. Men det var stängt, eller hur? Vart fan vill du komma? Ja, jag bara undrar vad du håller på med. Jag letade efter bilen som körde ihjäl Stellan Lundmark. Och varför skulle det vara just den? Och sen där blev det brottsligt från polisen var nyfiken. Janne,
Jag har inte tid med sånt här. Saker och ting måste funka. Du skulle kunna göra precis samma sak. Nu råkar vara jag och då blir det ett jävla liv. Så ursäkta. Jag tror att jag har någonting väldigt intressant här. Så numret som Stellan Lundmark ringde innan han dog. Det går till en av testförarna som flög på Hall. Hur vet du det? Jag tog deras uppgifter ifall det skulle bli något eftermäle. Är du säker? Samma nummer. Jörgen Hansson heter han. Nu är det en jävel. Jag söker Jörgen Hansson. För vadå? Alltså... Jag ringer sen. Så du känner inte Stellan Lundmark? Nej. Vi har uppgifter som visar att han ringde till dig strax innan han blev ihjälkörd. Jag fick en felringning. Han måste varit det. Felringning? Ja. Var befann du dig mellan 9 och 12 på tisdag kväll? Det är 3 dagar sedan. Jag var ute med en bil en kort tur vid 9:10. Annars var jag på anläggningen. Och av vilken anledning var du ute? Det var några bromsar som skulle justeras in. Så det hade alltså ingenting med det här att göra då? Som sagt, jag känner inte Lundmark och har aldrig träffat honom. Men du visste tydligen att det var han som har tagit de här bilderna? Nej. Hade du hjälpt honom? Hotade han med att avslöja dig? Jag har ju aldrig träffat honom, har jag sagt. Vad vet du mer om den här testbilen? Inte mycket. Jaha, det var märkligt. För enligt våra uppgifter så ingick du ur testgruppen. Jag vet inte. Det kan stämma. Så det var bara att ringa och tipsa Lundmark? Men det var ju för fan inte jag som körde. Nej, det hade kanske varit lite väl uppenbart. Men du visste var och när bilen testades. Syns lång väg att han ljuger. Ja. Natt i finkan kan göra underverk. Jag är inte orolig. Vi kommer hitta det vi behöver. Vi vet vad vi har honom i alla fall. Fick vi fram vilken bil det var Hansson använde på mordnätten? Nej, bara att det var en testbil. Jag får ta det med åklagaren då. Borde inte hon vara här förresten? Hon satt med ett annat mål. Hur gör vi med det här då? Hittar du bilder som kopplar misstänkte till Lundmark så är det mycket värt. Jag skulle gärna elda upp skit. Och hålla det ett tag till. Ses imorgon. Hej då. Du. De kör Chinatown ikväll på 2:an. Vad säger du? Chinatown. 9:30 ikväll på 2:an. Har du sett den? Nej. Den är jättebra. Det är en av mina favoritfilmer. Polanski. Men Polanski... Var inte det den här pedofilen? Va? Jo. Nej. Jo. Hej. Hej. Hej, hej. Gud, vad jag är hungrig. Finns du kvar med? Mm. Jo, Lasse. Mm. Tänkte förresten, om jag slutar lite tidigare imorgon så kanske vi kan sticka ut och köra. Ja. Ja, jättegärna. Bra, kul. Sitter vi på det. Mm. Jo, Ingmar. Mäklaren ringde förresten, han som ska fixa vår lägenhet. Så du passar jag på att fråga om gården. Och han tycker att vi ska få den värderad. För att det är bra sen när vi har bestämt vad vi ska göra med den. Kan du inte bara ge dig någon gång? Men
Gå in! Ska du iväg? Ja. Ingmar sa att jag kunde sova i hans hus inne i stan. Vad ska du göra då? Jag träffar en kompis. Någon du känner? Nej, en tjej bara. Någon från klassen? Men lägg din tid. Vi hörs imorgon då. Mm. Har du lägg? Skål, skål. Fan vad skönt att bo själv. Ska du säga, du har ju ett helt hus. Jag är ute för stan, ja. Ja, men det är väl bra. Kan du sova här istället? Vill du det? Om du vill. Men bara sova då, givetvis. Ja, givetvis. Du är söt. Ett väntrum från Kristine Lund på morfin. Eller från att rösta på det blå partiet. Det där emot så cleaning. Jag dricker mitt vin. Ett Stureplanskit sen vill köpa min stil. Hej, hej. Ja, exakt. Jag vet att du ska få ett papper här. Först går du en sån där. Tack. Och så, vänta, underskrift här. I en platta då. I en platta, va? Ja. Då får du bara få det här lilla pappret här. Så där. Tack. Varsågod. Ses imorgon. Morgon. Hej, hej. Hej då. Så Jörgen Hansen är testförare? En av deras egna. Och han var ute och körde på mordnatten. Mm. Så vi åker upp nu och pratar lite med folk och tittar på bilen. Och... Absolut. Har vi tur så kan någon av hans kollegor kanske sätta dem tillsammans med Lundmark. Vad säger de om testbilen då? Det är ju som bekant lite känsligt det där. Jag ser till att ni kommer in. Deras kundavtal är inte vårt problem. Bra. Janne. Det är inte en bra idé att du följer med. Varför då? Diplomatiska skäl. Vad fan ska jag sitta här och glo hela dagen? Det är bara slå igång datorn om det är tråkigt. Fan vad du är rolig då. Vad är hela friden är det som pågår? Jag har talat med testcentret i Älvsbyn. Vad har ni haft för er där uppe egentligen? Kan vi ta det här in hos mig? Ja, jag förstår så här Hall här en del i saken. Så du får gärna förklara det också. Går ni in till bilen så länge? Jag fick en utskällning av platschefen där uppe. Jag hade inte en aning om vad han pratade om. Ja, det där, det handlar bara om att jag gick in i ett garage som var olåst. Jaha, och hamnade i bondslagsmål med två testförare. Och en av dem sitter häktad nu tack vare Hall och Bodén. Om de bara lugnt och fint hade bett mig gå därifrån istället för att tillgripa våld så hade situationen aldrig uppstått. Det är möjligt, men eftersom jag är ansvarig för utredningen så måste jag ju få veta när sånt här händer. Du kände väl till det? Ja, jag kände till det. Men vi har haft det lite pressat här. Jaha. Har du med dina privata problem att göra, eller?
Om jag har några privata problem så är de just privata. Vi kan låta en person titta på testbilen. Och hittar ni ingenting så får vi släppa Hansson. Men för helvete, Erik. Vi har bara indicier. Vi har ett mobilsamtal som han säger är en felringning. Kom igen. Eva! Eva! Hej! Hej! Har du en sekund? Egentligen inte, men... Men det går fort bara. Jag funderar lite på det här med gården och så. Jag har fått en idé. Okej. Okay. Jag funderar på om jag skulle starta ett gruppboende. För ungdomar. I Sävast? Så köper jag ut det i gården och så blir den liksom kvar i familjen ändå. Ja. Kan vara kvar lite djur och kanske måla om ladan lite. På något sätt till, ja, men till mammas minne liksom. Ja, det är kanske en jättebra idé. Mm. Men kan vi prata om det ikväll? Ja. Okej. Okay. Ja. Men du kan väl tänka på saker? Ja, ja. Där är bilarna som fanns inne på anläggningen den 27. Vet man vem som körde vilken bil? Ja, då får vi gå in här. Ja, men då får vi ta någon gång på förmiddagen. Men om du tittar på Jörgen Hansson. Hansson. Han bokar ut en bil 21.45. Tillbaka in 22.25. Brukar de vara ute så sent? Han jobbar vi dygnet runt om så behövs. Du skulle vilja titta på bilen. Den Hansson körde finns inne nu. Du har vad du behöver. Yes, ge mig en kvart bara så. Okej. Okay. Hur mår du? Bra. Jörgen Hansson var borta 40 minuter. Vi kan inte vara mer än 20 minuter från brottsplatsen. Mm. Han skulle ha hunnit fram och tillbaka. Tyvärr, han körde inte på någon med den bilen. Han hade inte ens krom. Och kan han inte ha reparerat den själv då, när han var ute? Nej, knappast. De verkar protokollföra varenda mutter där inne. Ja, om han hade bytt blinkersglas så... Fan! Jaha, ska vi gå runt och prata med folk ändå, eller? Nej. Vi tar det imorgon. Jag ska ringa åklagaren nu. Jag får släppa Hansson. Okej. Vad gör du här? Ja, vi kör lite. Du och Eva? Mm. Det kan du glömma. Hon är i Älvsbyn.
Då får det fan räcka. Vilken dag. Det blev inte så mycket att fira, det blev mer att dränka sorgerna. Vi kommer att ta honom. Ja, är han ute så kanske han gör någon dumhet. Det var inte han som körde ihjäl Lundmark. Strunt i det nu. Nu pratar vi om någonting annat. Ja, tack. Skål då. Skål. Kök. Hej. Hej. Kan jag få en del till? Ja, var är du någonstans? Du skulle ju köra. Va? Ja, men vi skulle ju köra. Skulle vi? Men jag står ju för fan här och väntar på dig. Nej, det hade jag glömt. Ja, men då ses vi väl söndag. Men... Hej då. Jag tar den, ja. Berätta när det smakar då. När var det då? Ja. Kanske börjar bli dags. Om du kan slita dig. Ja, men säg till bara. Var det före? Hur är det? Det är bra. Ja, det kanske börjar bli dags att åka. Okej. Okay. Jag ska bara gå på toaletten så. Skål då! Tjoflöjt! Skål! Skål! Hur många var det då? Va? Jag tycker att vi skålar för att ni är så söta. Det tycker jag vi skålar. Hur gammal är du? Vad sa du? Prata inte med dig. Är inte du lite för ung för att vara här? Vad har du med det att göra? Men lägg dig inte i! Så jag morsan. Gå hem nu. Okej. Du fan! Du, jag är polis, ska du veta. Nu lugnar du ner dig lite grann. Jag kan stänga det här stället. Det är under kontroll. Jag tar hand om det här. Min befäl.